För jag hoppade över den. Ja, så. See you later, suckers. Hip. Speedrun. Jag skulle nog inte in hit. Nah, fuck. A for effort, eh? God damn it. Blow yourselves up. Ja, men kom igen. Vi kör på den här tråkiga taktikerna. Alltså, jag vill inte... Oj. Fan. Jag råkade loada fel. Skitsamma. It was going so well until it wasn't, yes. Ah! Okej. Okay. Typ nyfiken på om... För han... Jag hinner ju knappt in där. Vi är doomed. Så, okej. Okay. Save. Så här kan ju inte jag ta mig igenom utan att aktivera den där även. Jag kanske kan proaktivt. Ah, okej. Okay. Det där var inte smart. Jag tror att det är bättre att bara lubba igenom här. Oh, gud. Oh, gud. Oh, god. Nej. Och nu är vi här igen. Men träffa mig. Det är tre. Ja, men kom igen. Kom igen. Det håller inte. God damn it. Jag tror att det är meningen att jag ska locka in dem i den här. Faktiskt. Men det där, good enough. Save. Så tar vi den. Ja, men kom igen. No ammo left in that. Thank you. Jaha, det var till det här. Okej. Okay. Save. Ja, det var här jag var. Ingenting att loota här. Nope. Vi fortsätter. Let's keep this party going. Vad här för jag kom? Save. Kan jag... Yes. Okej, okay, jag vill bara härifrån nu, känner jag. Nu ska jag bara se hur tar jag mig... Var ska jag ta mig? Jag ska ta mig hit. Okej. Okay. Det gör vi bara så här. Och sen springer vi så här. Struntar vi i de där monsterna. Kan jag ens? Det är min fråga. Okej, okay, fuck it. No! Spring! Gross! Oh shit, vilken boost jag fick. Yoink! Mhm. Det här ser safe ut. Så. Och här är det såna här ammo också. Man kan göra damage med. Safe. Ja, just det. För jag ser ut som militären, eller? Aha. Det var han som var militären. Just det. Det där är egentligen ett shocking moment om man inte har spelat spelet förut. Han bara, what? Varför skjuter de på oss? Säg ja, good luck, buddy. Okej. Okay. Jag menar, alltså, den här delen var ganska rolig att försöka speedrunna på. Alltså den som är här, tror jag. Oj, det var inte så smart.
Okej, okay, jag är bättre. Jag tror att det var här, den här delen, eller om det var förra delen. Alltså, va? Slänger nade på mig. Nu skärten. Jag för mig att man kunde typ springa väldigt smidigt här igenom i originalet. Kommer inte ihåg dock. Really? Jag borde kanske använda min nya bössa istället. Wow! Really? Achievement progress. Nice. Nu är man bra mätt. Satan vad Subway är bra på det där. Vilka, vad blev det för något då? Steak and cheese. Save. Kan jag få lite floms eller? Det hade varit nas. Men flom, då menar jag den här. Noob 2. Ja. Men, gå. Jag känner mig som han, vad heter han? Sideshow Bob i Simpsons när han går på krattor. Kommer jag tillbaka till där jag var nu? Jag hämtade ett ammo. Jag sprang vilse i, på den här raksträckan sprang jag vilse, det är rätt sjukt. Det är lite lol. Så. Danger, not danger. Danger, not danger. Ah, kan jag ens gå här? Alltså det här är ju trött. Ah, jag kan sprinta. Nope. Nah! Det var inte det smartaste jag kunde göra. Pew, pew. There we go. Så där går det när du möter någon som har spelat en SM-final, bror. Åh, oh, gud. Det här var inte optimalt. Hur är det här? Så. Kommer du snurra upp? Did I succeed? Yes. Det är bara en scientist då. Take me with you. I'm the one man who knows everything. Ah, nej. Nu sprängs det här. Det här var jobbigt. Det här blev superjobbigt. Den där jag... Rambo... Sprängs! Vad är nästa? Vad är nästa? Nice. Oj. Alltså... HP. Kom igen! Tack. Känns fortfarande som att jag går på en sån här sak som drar mig bakåt. Vi kommer att använda det för allt. Vänta. Vad kommer jag använda för allt? Det blir jag snurrig. Wow. Alltså. Alltså, vad händer? Blood loss detected.
Gud. Nej, jag kan inte aima på 5 öre alltså. Det är för... Ah, okej, okay, jag kommer precis hit. Nu kan vi göra det här lite bättre. Typ. Den killen ska dö direkt. Wow! Kalla du. Nu var det någon här uppe. Den killen. Springer över. Där en till. Om jag kan komma runt här på något sätt. Nej, jag kan inte gå upp här. Där är han. Vänta, nu är han. Aha, de två. Så det här var jättejobbigt. Aha, så går det när man möter någon. Så ja. Rensning. Jag använder det inte så ofta faktiskt. Det var med en rolig grej när jag ägde en snubbe. Så. Okej. Nu då. Where to? Save. Njom. Okej. Kan jag sluta typ? Holy shit! Vänta, var tog han vägen? Stör mig på här. Åh gud. Jag kan inte skjuta HS med den här konstiga ADS-en. Ja. Men, va? Det är lite punch också, aim punch. Nej, vi testar. Vi kör grabbar. Okej. Nej, det är därifrån jag kom. De här... militären, de låter som Phantoms, heter de va? I... Prey. Är det här jag ska kunna slänga upp en nade? Direkt, så folk dör. Nej. Eller? Okej. <Okay. laughs> Det var inte mitt mål. Vad händer om jag slänger så här då? Men det kommer också vara rakt upp. Om jag kastar den så här. Och slutar sen. Okej, okay. Skitsamma. Framme. Speedrun. What the? Bara se, finns det någon ammo? Okay. Det här hade nog kunnat göra bättre. Frågan är om jag ens ska ut dit, för de verkar göra rätt ont alltså. Får se om jag kan gå någon annanstans. Här kan jag inte gå upp. Jag måste gå hit. Ja, okej. Okay. Jag antar att jag inte kan smyga. Så, spara ammo. Sen borde jag kunna krypa fram här och bara, oh damn!
Aim punch VM. Oj. Sådär. Åh oh, nej! Åh oh, gud. Han måste dö. Jag måste döda de här. Åh. Oh. Okej, han dog. Okej. Jag råkade spara precis när han kom in. Det var lite dumt. Härifrån kommer jag inte ihåg någonting av spelet. Don't mind if I do. Vill ha ammo och grejer. Så. Okej. Okay. Alltså det är så mycket. Här borde. Hoppa. Hoppa. Shotgun action ink. Fuck. Okej. Okay. Vi fortsätter på här. Jag tänker inte spara, men vi fortsätter springa. Nu kan vi spara. Spara här. Åh oh, gud. What the? Åh oh, nej, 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 nej. Ouch. Han måste flagga upp. Grädd, jag ser typ inte vad jag är. Åh oh, nej, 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 nej. Vi ska dit. Så vi går upp. Så. Och sen så. In här. Cool. Save. Miau. Så kollat fel håll när jag väl loadar. Hit ska jag. I don't remember the Osprey being on fire. Osprey, Osprey. I don't know. Seems to be a lot of things that are on fire in this version of the game. Really? I mean, seriously. Okej, är det hit jag ska? Jump on me. Så. Vänta med att gå in där. Ah, the helicopter. Yeah, it probably wasn't. Okej, nu vill jag. Det där såg mer ut som dit vi ska, så jag testar att gå in här. Aha, jag kan inte. Never mind then. Det är så här. Sorry, scientist dude. I've killed 12 dumbass scientists. Not one of them fought back. Sucks. It sucks. Shit. Come on. Get fucked. Much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can... Ah. You can trust all of us. Det var här jag kom in för att gick in här. Den är stängd nu. Cool. Okej, okay. Ska inte jag åka tåg någonstans också? Loading. Loading, loading, loading. Last hit. Spara så vi inte behöver hugga sådär igen. Spara det igen. Så. Ah, det här kommer jag ihåg. Ska se om det här tricket funkar. Jag ska bara in här och döda den här nissen. Testa den här. Okej, där var det explosion. Vi gör så här istället. Men va? Damn it. My damn it. Everything's fucked. Du dog. Nu ska du dö. Oh my god. What? Finns det i alla fall någonting vettigt här inne eller? Finns det mens? Nej, ingen större fara. Okej. Okay. Bra. Wait, what? Det här är inte som det var innan. För här vet jag att det ska finnas en dörr som öppnas, eller ett golv som öppnas. Ja. It's not the same. Jag vet att jag hoppar upp på lampan. Men kom igen. Så. Ooh. Granatas. There we go. Cool. Save. Ah, det är tåget. Noise. Finns det någon loot här innan vi tar oss vidare? Ah, jag tänker inte springa den här videon. F that. I'ma take the train. So they so. Oj, shit. Det var en hund där. I love the shotgun, yes. Very pleasant, yes. Just det här också. Så i originalet så kan du använda momentumet. Åh gud. Använda momentumet från den här vagnen. Här. Och bara... Precis, man flyger. Men man kan flyga på rätt sätt. Ska se om det funkar den här. Jag tror inte att jag vill...
Okej, vi bara stannar den istället. Kör över den här sista, sen bara... decreasar vi hastigheten. Skip! Okej, nej! Det var inte alls vad jag ville. Fuck! Gud vad jobbigt det där var. Kunde jag inte... sakta ner den? Men sakta ner den nu? Bara skjuter den där sen. Jag vet inte... Så, jag kör så istället. Playing it safe. One thing that makes me a little sad about Black Mesa is that they don't have the hazard course. Oh yeah. That's actually you're right about that. It's fun to do that and try to beat your own time and stuff. They even have that in CS:GO, I think. Not a hazard course, but you know, similar one. But then you also have the hazardous course, which is like a mod or something that seems to be very trolly. It's like getting over it meets. Okay, yeah, so what you can do in the original is that you use the momentum from this, you know, when the car hit the thing, and you can actually land in here without losing any HP. And then this, in the original, this breaks and you land in here, if I remember correctly. I need you to die very quickly, thank you. It's all kind of coming back to me. Of the all the mini kind of speedrunny things. And in the original you can also make a jump somewhere around here. Okay. Here, you can just jump on this without taking the... Ouch. This kind of hurts. Okay, cool. Yeah, I saw a clip of that hazardous course. It looked insane. That's actually, I saw a streamer named Vari Skeletor. He was playing the hazard course, and I was like, I really want to play Half-Life now. That kind of spurred this stream. Oh, this is the... Oh, this is the place with the... Oh, God. God. Jesus. Okay, I need to be better here. I'm not gonna live this long. So, how the hell can I just... I have all these nades. Perhaps. Oh, God. They're attacking me as hell. Oh, my God. What am I supposed to do here? Maybe just fire? Probably. Let's try this. Ouch. Okay, they don't have an HP, so I can just take this one. I'm gonna... Oh. I'm just gonna do this. Before he blows that shit up, please. Alright, I'm gonna do this. And then I'm gonna... Ouch! There we go. No problem, no HP. Or anything. No damage, I mean. Okay, so in the original you can do this, which is pretty cool, but those headcrabs are annoying, so I'm gonna see if this actually works. It would be awesome, I doubt it works. Let's see. I wonder if it works. Because you kinda do this, and then zoof. Ah, I don't think it's gonna work. The source engine doesn't have the same kind of air acceleration. Kind of curious though. No! Jesus. That was not the intent. No, I'm not gonna make it. Also, you can't wall bang the door opening part because in here there's a button that opens the door. So when I come back, I can actually open it back. But, whoa, scheiße! Ah, damn it. I'm just gonna ignore that.
I'm gonna take this long route because now we're doing the claw. Ermagerd, it's the claw. You can die, please. Thank you. Cool. I don't want to waste it. Yeah. Must fire the rocket engine. Yep. I'm doing it for you, buddy. Cool. Pretty cool. Arg klo. Han är lite sur när klon sparar här, för jag tror att det kommer bli bara randomly ägd av klon.